God morgon och välkomna till Georgien. En sak som jag får höra väldigt ofta efter att jag de senaste dagarna har lagt upp en hel del material ifrån flygsimulatorn DCS World är: är DCS World någonting att ha? Är det någonting jag ska fokusera på? Är det någonting som kan vara intressant om jag vill flyga ett flygplan på min dator? Så jag hade tänkt här sammanfatta lite vad DCS, alltså för- och nackdelar helt enkelt. Det här är inte riktigt en recension, utan det är mer avsett att vara en introduktion. Så jag kommer helt enkelt att flyga ett kort uppdrag och jag kommer förklara lite vad det är jag gör och varför jag gör det, samt förklara lite om DCS i allmänhet. Till en början så kan jag säga så här att DCS kan du pröva nu. Du kan pröva det direkt, det kommer inte kosta dig pengar. Och det är därför att grundmodulen DCS World är gratis. Den kostar ingenting, du bara laddar ner och pröva. Och den begränsar dig inte speciellt mycket heller. Du kan fortfarande flyga i multiplayer, du får singleplayer-uppdrag. Vad du inte får är flygplanen. Du får inte Viggen, du får inte F5, du får inte MiG-21, du får inte Sabre. Utan det är just de här flygplanen som till simulatorn som man köper. Och ofta så är det så att de här flygplanen är oändligt mycket mer modellerade än vad andra flygplan är. Jag har just nu modulerna AJS-37 Viggen, A10C, Warthog, samt Flaming Cliffs. Flaming Cliffs och A10 köpte jag på Steam någon gång i urtiden. Jag kommer inte ihåg varför, har jag inte spelat dem. Och det är därför att A10C är sinnessjukt komplicerad. Jag har inte lärt mig någonting om att flyga det planet. Viggen har jag däremot lärt mig att flyga och det köpte jag på senaste DCS-serien. Och tänkte att det här är någonting jag köper och aldrig kommer spela. Där hade jag lite fel. Så, det första vi ska göra innan vi startar, det är att välja beväpning. Så då får vi upp den här skärmen och en av de lite roligare sakerna med DCS är att det finns många konstruktiva personer i det, så vi kan välja att vårt plan ska se helt annorlunda ut. Vi kan välja att det ska vara i metall, vi kan välja att det ska ha enhörningar på sig. Nu syns inte de lika bra eftersom det är fel vinkel. Vi kan göra ett litet jaktvigg om vi vill, vi kan göra ett litet jubileumsvigg eller bara har det bara från F7 eller F10. Sen så har jag då ett x antal kontrafaktiska skin. Som till exempel Argentina eller varför inte sovjetiska flottan. Mest för att det är kul. Sen så har vi då Israel och Luftwaffe. Det finns också ett skin där Viggen framställs som att tillhöra det danska flygvapnet. Men sådant landsförräderi ägnar vi inte åt oss här. Det finns också givetvis Johan Gul och den klassiska Johan Röd. Samt M90 Öken och M90 Vinter. Båda de är gjorda av en bekant till mig. Sen så har vi också F6 julkort som vi faktiskt behöver egentligen vända på för att det ska se, man ska se vad det roliga är. Samt ytterligare en M90 Öken utifall Viggen skulle skickas till flyginsats i Libyen. Dagens val för oss blir att beväpna Viggen som om den vore en tidig ja. Så om vi nu tittar rakt framför oss så ser vi, förutom allt från solen, så ser vi också att en annan Vigg beväpnad med Robot 15 och Robot 75 just nu håller på att starta där. Vi ska följa efter honom om några sekunder. Det bör noteras att jag spelar just nu på en övningsserver, så de flesta andra flygplan ni ser, förutom vissa måltavlor, är styrda av andra spelare. Och det är lite därför som DCS är så roligt. Man kan spela mot andra spelare online. Och man kan oftast göra det med det flygplan man vill. Men vi ska välja egen beväpning för oss själva. Så vi följer hans exempel och laddar två Robot 15. Samt Robot 74 Sidewinder. Vi struntar i bränslekapsel och vi struntar i att fylla de yttre balkarna. Utan vi kör helt enkelt så här. Så då kommer markpersonalen att beväpna vårt flygplan.
Men under tiden så kan man använda en av knapparna till att se vad alla andra håller på med. Här har vi ju tidigare nämnda Viggen som taxar. Här har vi F-18. F-18 är en av de nyare modulerna och väldigt populär att flyga. Kan även flygas från hangarfartyg, precis som AV-8B Harrier. Men som ni ser så den här morgonen så är det F-18 och framförallt då F-18 i hangarfartygstjänst som är mest populär. Och en sån här server brukar ge väldigt mycket tillfälle för folk att flyga lite vad de vill. Vi ser också tankflygplanen och flygplan som är avsedda att öva luftstrid mot. Så nu när det blivit lite lugnare ska vi då placera oss i vår egen cockpit och förbereda det här planet för start. Vi ska för det första slå på panelbelysningen. Det kan vara så att vi behöver slå på elen innan vi gör det faktiskt. Så vi gör faktiskt det. Vi slår på alla tändsystem, generator, huvudström, allting. Stänger av varningslampan. Vi laddar datorkassetten för färdig dator. Vi ser till att armera katapultstolen. Vi dubbelkollar färdig datorn. Ser till att den är i reflola för navigation. Samma sak med siktlinjesindikatorn ställer vi för navigation. Sedan så slår vi upp vår knäplatta. Och kollar det lokala lufttrycket så att vi ställer in färddatorn därefter. Just nu håller vi... typiskt. Vi lyckades inte utnyttja tändningen så vi får tända. Vi får tända allting igen. Det borde inte ta lång tid. Vad vi inte hade gjort det var att... Här har vi nämligen gasen och den behöver man haka loss för att motorn faktiskt ska tända. Så vi kan lika gärna börja taxa just nu. Eftersom det är tidigt på morgonen så ska vi också slå på lanternor, all yttre belysning. Vi ska också slå på flodbelysningen. Och där hade vi panellysningen. Som ni ser nu är vi väl upplysta, vilket är en bra sak när vi har befinner oss på taxibanan. Och förhoppningsvis så får vi snart också solen bort ur vårt ansikte. Vad vi dock inte har gjort är att vi har inte fällt ner huvuden ännu, så det ska vi göra innan vi... Når för höga farter och huvuden riskerar att slitas av. Det är faktiskt en risk. Så vi ska faktiskt se till att göra det med en gång. Samtidigt som att vi bromsar. Så, som sagt så är de flesta andra personerna på den här servern just nu andra människor. Och jag skulle säga att det ser det roligast att flyga med andra människor. Man kan göra det antingen på den här sortens server då alla bara har kul och övar med varandra. Man kan göra det på Player vs Environment, PvE-servrar. Där alla slåss mot en datorkontrollerad fiende. Eller rätt sagt många fiender som kan... I fallet Georgia at War så är det faktiskt rätt avancerat där fienden... Har SAM-nätverk och kan skicka ut flygplan samtidigt som egna flygplan dirigerar in dig. Och till slut så finns det då player vs player som kan vara minst lika avancerat. Det finns en player vs player server som heter Dynamic DCS som är en av de mer populära. Där två sidor utkämpar ett ständigt krig om olika flygbaser. När den ena verkar få överhanden, ja men då kommer de andra i kapp. Så vi står nu här på taxibanan och det innebär en sak, nämligen att vi ska slå gasen i back och begära start från Sochi-basen. Sochi, in field, 1-1, request takeoff. In field, 1-1, Sochi, you are clear for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 29.82.
Det är uppfattat, Soshi. Vi startar med all hast. Eftersom vi inte har någon formering att följa eller någonting annat så är det bäst att starta så fort som möjligt. Vi ska se till att inte rotera allt för fort bara. Utan vi ska se till att komma upp från marken i en lugn och stadig rytm. Och så fäller vi upp ställ. Våra ställ är uppe. Det här innebär dock att med det tilltagande gryningsljuset över Georgien och Svarta havet att vi dessutom ska snart göra vårt bästa för att stänga av den yttre belysningen. Men vi är i luften. Tog sin lilla rundiga tid, va? Och när det kommer till den saken så är det också så att Viggen anses vara ett av de lättare flygplanen att lära sig. Men jag har inte bevästrat alla aspekter av Viggen. Jag har hållit på med det här i ungefär 4 veckor nu. Så vad vi ska göra nu, det är framförallt att stänga av onödig yttre belysning. Vi kör halva lanternor, antikollisionsljus, allt från. Så, nu borde vi ha... Yes, då har vi bara lanternorna kvar. Vi ska slå över till takt. Och jag har för mig att det är 8-0-0-0-0 LSU. Så, nu ska det vara inlåst. Och sen så slår vi över till attack. Och se till att siktlinjesindikatorn är på nav. Vad vi har gjort nu är att fixa inställningarna för att avlossa robot 15. Längre uppåt så kommer det nämligen finnas sjömål och det är de som vi ska bekämpa. Ja. Flygplanen som man köper till är av varierande kvalitet, men av ren princip skulle jag nästan säga köp de flygplan du tycker om. Om det du är ute efter är mest bara luftstrid med avancerade flygplan, då kommer du antagligen jäkligt långt med Flaming Cliffs 3-paketen, för då får du F-15, A-10, Su-25 och några ryska flygplan. Jag tror det är MiG-29 och och Su-27 Flanker. De här planen är inte lika modellerade som Viggen. Faktum är att du kan få en F-15 i luften på ungefär 3 knapptryck. Och det är lite svårt att inte känna sig lite mer elitisk när man flyger en Viggen som den här. Det är bara det att F-15 är så jäkligt mycket bättre på luftstridsservrarna, så där har ni det. Jag är inte alls bitter. Så det beror lite på vad du är ute efter. Du är ute efter att faktiskt lära dig hur det är att flyga en F-5 eller en Viggen. Ja, men då har du faktiskt i DCS en rätt god chans till det. Därför att flygsimulatorn i sig är riktigt bra. Nu glömde jag, kommer jag på vad vi har gjort. Vi har inte fällt ner den. Och vi har inte fällt ner vårt säte. Viggenpiloten sitter alltid väldigt högt av någon konstig anledning. Så sätet bör alltid fällas ner. Vår tidigare Viggen-kollega stack mot fartygen rakt fram. Och nu vill kartan ta lite tid att ladda sig. Eller nej, det gjorde han inte. Han verkade sticka mot andra fartyg. Jag tror att han stack mot... Ja, han är på väg mot beväpnade fartyg istället. Vad vi kommer att skjuta på är inte beväpnade fartyg. Utan vi kommer att skjuta på de här. Och just nu verkar det inte som vi har så mycket konkurrens kring dem. Det finns en A10A som tänker ägna sig åt CAS, men A10-orna brukar inte bry sig mycket om skeppen. Så vi tänder vår radar och går ner på en för sjömålsrobot lämplig höjd. Det är faktiskt en av de saker som gör det lite roligare att flyga Viggen, och det är nämligen det att Viggen är ett av de få plan i spelet som har sjömålsrobotar. Nu ska vi se till att plana ut innan vi kraschar ner i vattnet. En av de knepigare sakerna med att flyga över vatten när det är så här mörkt, det är att man inte alltid vet hur nära vattenytan man faktiskt är. Så där.
nu borde vi ligga tillräckligt bra i position och vi närmar oss måltavlorna, vilket är den här gruppen av fartyg. Vi har också slagit in autopiloten så att vi håller oss. Får se. Vi väljer grupp och vi väljer det. Så. Om jag har gjort det här, allt det här rätt nu, vilket jag betvivlar eftersom robot 15 är lite mer komplicerad att avfyra än robot 4, så ska jag ha ställt in robot 15 på att gå mot två olika mål. Jag tänker vänta lite innan jag avfyrar. Jag tänker avlossa när jag är någonstans i den här sektorn. Alternativt, ja, här har vi faktiskt på vår radar så har vi då fartygen. Så jag tänker faktiskt kolla här om det. Med robot 4 brukar man få en avståndsindikator nämligen som brukar säga till om fartygen är inom räckhåll. De där fartygen är garanterat inom räckhåll, det kan jag ju bara garantera. Så vi kommer lägga oss i position. Här och fällning, fällning. Och så fortsätter vi med autopiloten medan vi följer. Det där är inte vår robot. Där har vi vår robot. Vi kan till och med se vårt flygplan där uppe. Vi har nu avlossat två robot 15 och om allt går som det ska så ska de träffa varsitt fartyg i den här kolonnen. Frågan är om det kommer gå som det ska. Det är med all respekt en lagom öppen fråga just nu. Så länge de träffar ett fartyg är jag nöjd, men jag vill helst att de går mot två olika fartyg. Det tror inte jag att de kommer att göra. Jag tror att de kommer att gå mot ett och samma. Men det är i alla fall en fin. Ja, typiskt. Kunde de inte åtminstone gått mot krigsfartyget i alla fall. Roboten är på väg mot målet. I vanliga fall skulle vi ju. Åh, titta! Roboten väjer undan. Antagligen för att undvika eventuell luftvärnseld. Träff i mål! Båda robotarna slog in i fraktfartyget. Och vi har bekräftad sänkning. Jag säger det igen, vi har bekräftad sänkning. Då svänger vi in mot land och ser om vi inte kan hitta ett mål för våra robot 74. Jag råkar veta att det finns ett mål för våra robot 74 där. Men frågan är om någon annan har bestämt sig för att gå och plocka dem själv. Vi kan faktiskt kolla den saken. Jodå, det finns en F-18 där borta som har engagerat sig med F-5-orna där. Vi ska se lite hur det går för dem. Ja du grabben, att engagera dig med F5-or när du är fullastad med bomber var väl kanske inte den bästa av idéer. Jag är inte säker på att han visste att F5-orna fanns där. F5-orna han slåss emot är elaka. Är väl det bästa ordet jag har att använda. De är sinnessjukt manöverdugliga. Och deras automatkanoner kan plocka hornet utan minsta problem. Den där sur-25an behöver vi inte bry oss om just nu. Jag undrar om han vet att det finns en F2. Han har två F5-or bakom sig. Ibland är inte det mer avancerade planet det bästa planet för uppgiften. Han har fortfarande två F5-or på sig. Vi ska se hur långt bort vi faktiskt är. Vi är på tok för långt bort för att kunna göra någon skillnad inom de närmsta 5 minuterna. Vi ska faktiskt kontakta honom. Får vi se om han kan läsa det där. Normalt sett så kommunicerar man i DCS inte på det sätt jag gjorde, utan man brukar kommunicera med ett program som heter Simple Radio. Då måste man ställa in radiokanaler och allting sådant, vilket brukar vara.
det roliga. Vi får se om han läste det där. Jag tror inte att han gjorde det. Han är precis på väg åt andra hållet. Han har engagerat en av F5-erna med sin A-kant. Och vi ska se till att vi inte tappar höjd, utan vi ska också hålla lite koll på bränslet. Vi kan liksom inte flyga med efterbränningskammare hur länge som helst. Så, vi låser in. Jag undrar, alltså han är bra på sina motmanövrar. Så vi får se om han överlever. Han har fortfarande femmorna på sig. Kollision! En F5a nedkämpad av kollisionen. Men han har antagligen fortfarande en på sig. Vi ska se om vi inte kan komma fram tillräckligt för att rädda killen. Jo då. Förutsatt att inget dumt händer nu, så borde vi komma fram tillräckligt fort, för att då står vi över till IR-robot. Och nu får vi vara väldigt försiktiga och se till att vi beskjuter rätt mål. Som tur är så befinner sig de redan på rätt låg höjd, så där har vi något. Vad har vi? Där har vi en F5a. Vi ska se om inte vi kan befria killen från hans plågoandar. Luftbroms, luftbroms, luftbroms. Så lägger vi oss bakom den här killen med robot 84. Där har vi dig. Kom igen. Ja, kom igen, så stack han bara för det. De har engagerat mig, de plockade bålgetingen. Vår uppgift just nu är att se till att F5-orna inte får ett clear shot på mig. Vi kom precis för sent för att kunna hjälpa. Killen är på väg uppåt. Var är den andra F5-an där? Det här kommer gå åt jäkligt mycket bränsle nu alltså. Som tur är så finns det en nödbas i närheten om vi skulle behöva den. Där har vi dig. Bra, du är på väg bort. Satan att vi inte sitter i jaktpersonen. Som ni märker så använder vi vad som allmänt kallas energy tactics. Det innebär att eftersom vi har den starkare motorn och inte har automatkanoner, så är vårt jobb just nu att befinna oss med höjd och motor fördel. Det vill säga, vi ser till att befinna oss på en höjd de har svårt att anfalla oss på. Och som ni precis märkte där, det där F5-man har... Oh crap! Den andra F5-man dök upp på oss. Jag kollade inte båda F5-erna. Jag hade tänkt att jag skulle sluta den här demonstrationen med att landa, men istället så får ni en demonstration i hybris. Och jag tänker visa varför vi tände katapultstolen. Så ja.
Hybris indeed. De där F5-orna plockar massor av piloter som tror de kan hantera dem. Det är bara det att de skjuter nog ner jäkligt många med tanke på hur lätt beväpnade de är. De är förvånansvärt irriterande. Och det borde jag faktiskt ha kommit ihåg. Jag borde ha tänkt på att jag fick tunnelseende. Jag fick ärligt tunnelseende. Så här har vi alltså vår pilot. Och här har vi dessutom det han har på sig. Ej modellerat är den Walkman som man kan ha i en Viggens cockpit. Och som jag faktiskt hade tänkt att demonstrera på vägen hem. Vi får se om man kan fortfarande aktivera den om man sitter i... Nej, det krävs alltså att man sitter i planet för att den ska vara aktiverad. Så vi kan ta en titt på kartan. F5-orna som plockade mig är fortfarande uppe i luften, jättelyckliga. Och vi är på väg ner mot marken. Inte mycket vi kan göra åt den saken. Vi lyckades i alla fall skjuta ut oss, vilket alltid är något, men... Så, är DCS värt det? Alltså, det beror på om du har tiden. Tiden och utrustningen. För det första så kräver DCS sin beskärda del av din dator. Alltså, du behöver en rätt okej dator för att DCS ska gå att spela ordentligt. För det andra så behöver du en ordentlig flygstyrspak, en joystick med andra ord. Jag använder ett HOTAS-system, vilket är hands-on, throttle and stick. Så jag har ett helt separat gas för mitt system. Och det är liksom, det är kul att ha. Men de kostar. Jag betalade någonstans runt 1500 för min HOTAS. Och det var efter att jag insåg att jag skulle nog inte ha lika kul med DCS med min tidigare flygspak. Och det stämde faktiskt. Men nya HOTAS var det som verkligen fick mig att gå igång på DCS. Och tycker att DCS var riktigt jäkla kul. Samma sak med många andra flygsimulatorer. Jag tror inte jag insåg vilken dålig flygspak jag hade innan jag prövade min Cytec X52. I slutändan så är det också så att... DCS är det är liksom för de riktigt jäkla inbitna. Glada amatörer kommer visserligen ha kul i det också. Framförallt om de köper FC3-paketet. Eller folk som bara vill hålla sig single player. Där är det lite mer tveksamt. Därför att även om du kan använda uppdragseditorn för att skapa dina egna uppdrag. Så är kampanjen till DCS just nu bara för DCS Viggen bara 5 uppdrag. Och många av de andra flygplanen kommer inte ens med sina egna kampanjer. Och allt sånt spelar faktiskt in i priset. Men i slutändan så är det så att om du vill få upplevelsen av att flyga en Viggen eller en FM eller en MiG-21 eller vad det nu är för plan du verkligen vill flyga. Ja, men då är DCS det du får välja helt enkelt. Därför att det finns egentligen inte mycket på marknaden som är jämförbart. Så vilken modul ska du köpa först då, om du tycker att allt det här låter bra? Jag skulle egentligen... Alltså om du har minsta intresse av F-18 som flygplan så är jag nästan benägen att säga att du ska köpa F-18. Och det är av en väldigt pragmatisk anledning. F-18 kommer inte gå ner i pris anytime soon. Utan F-18 kommer stanna på sin prislapp på nästan 600 kronor ett bra tag. Och det lär inte de andra modulerna göra. Det kommer ut en försvagad, eller jag vill inte kalla den försvagad, men det kommer ut en version i höst som heter Modern Air Combat. Och den kommer du kunna spela DCS med. Och då får du massor av flygplan. Visserligen så kommer det inte vara i formen av en studiesimulator som i det här. Utan
utan cockpitarna kommer vara, och kontrollerna kommer vara väldigt förenklade. Men du får liksom FM, MIG 21, MIG 15, F86 Sabre och sen L39 och sen så alla Flaming Cliffs 3-planen med det. Så det är inte världens dåligaste deal om vi säger så. Så om du är nyfiken på DCS skulle jag nästan köpa Flaming Cliffs 3-paketet och pröva därifrån faktiskt. Eller möjligtvis något av Flaming Cliffs-planen separat. De går att köpa separat och de är inte speciellt dyra faktiskt. Utan då är inkörsporten betydligt lägre. Men köper du Flaming Cliffs 3 och tycker att Modern Air Combat låter vettigt, ja men då är valet egentligen enkelt. För de som köper Flaming Cliffs 3 får nämligen rabatt på Modern Air Combat. Så här har vi vår fallskärm. Vi ser ingenting som flyger på himlen. Jag hade som sagt tänkt att det skulle landa, men hybrisen visade sig ta ut sitt pris. Så. Jag hoppas att jag har hjälpt er något om huruvida det ser sig värt att skaffa. Och återigen, om ni vill flyga det uppdrag som ni precis har sett, det är bara att ladda ner DCS World och hämta ut en SU-25 och pröva själva. Och se upp för F5-orna. På riktigt. Bara liksom underskatta dem inte.